morgon internet! En sak idag nummer 468 den 25 januari 2024. Jag glömde säga grattis till Macintosh igår förresten, som fyllde 40 år. Men det är inte det det ska handla om och idag ska det egentligen inte ens handla om en nyhet utan snarare om ett nyhetsbrev. Det finns en snubbe ute som heter Seo, fantastisk, som har ett nyhetsbrev som också är fantastiskt, som heter “Detta förändrar ju allt”. Och när det landade i min inbox i morse så fick jag lite att tänka på. För att han sätter fingret på att AI lär sig tänka själv. Underrubriken är AI skapar träningsdata själv och självreflekterar sig smartare. Detta förändrar ju allt. Och det gör det. Och, och först måste jag säga att det Thomas lyfter fram här på ett föredömligt sätt, det är inte framtid utan det är ju sånt som händer nu. Det är bara att han paketerar det så jäkla snyggt och, och får en verkligen att tänka. Och det han pekar på här är ju att människan behövs inte ens längre för att skapa träningsdata, svara på enkäter och så vidare. För allt det där det kan AI skapa syntetiskt. Människan behövs egentligen inte längre heller för att eh, hjälpa till att träna AI och säga att där svarar du rätt och där svarar du fel. Utan det här kan man lopa runt och låta AI träna själv och så vidare. Och då blir ju frågan naturligtvis, men vad ska vi människor göra? Och då vill jag citera Kevin Scott som på Microsoft konferens i mars var det väl på bild, avslutade med en stor slide där det stod Do legendary shit. Och det är precis det vi behöver göra vi människor. Det mänskliga elementet i det här det är ju naturligtvis att bygga saker och skapa saker som åtminstone löser mitt eget problem, mitt eget behov. Och jag ska ge ett exempel på hur man kan göra det här. Och I november på OpenAIs utvecklarkonferens så lanserade de någonting som heter GPT. Och det är alltså en specialbyggd chat-GPT kan man säga. Så du använder den vanliga ChatGPT gpt botten och sen kan du ladda den med lite custom Du kan ge den ett namn och du kan ge den en liten nedryckare och du kan ge den en, en ikon och så kan du ge den speciella dataset som du vill att den ska arbeten och så vidare. Du kan bygga någonting så enkelt som en egen liten GPT för att skriva julklappsrim till exempel. Eller så kan du bygga en egen GPT för någonting som är jättestort. Till exempel att eh, hjälpa alla exekutiva assistenter i Volvo Group att, eh, att lära sig om, om AI. Alltså en, en AI som tränar folk i hur man ska använda AI. Sådana saker kan du bygga. Och Det som är coolt här är att du behöver inte kunna någon programmering överhuvudtaget. Utan man, det vi ser nu det är hur tydligt den här gränsen mellan nördar och normies den blandas och alla kan verkligen do legendary shit. Eh, och, och mitt sätt att försöka få folk att tänka här det är att tänka inte längre människa och maskin. Vi är vana vid att när vi sitter vid en dator så ställer vi en fråga och så får vi ett ja eller nej tillbaka. Vi får en etta eller nolla, svart eller vitt, vänster eller höger. Men nu handlar det om en konversation istället. Och när du ska utveckla en sån här egenbyggd GPT så tänker du dig att det sitter en projektledare på andra sidan bordet. Och den här projektledaren tittar med snälla ögon på dig och säger, hej Joakim vad vill du bygga idag? Och så säger du, jag skulle vilja bygga en chatbot som hjälper mig att producera en sak idag här säger den. Okej. Okay. Och så går den till namngivningsexperten som också sitter runt bordet och så säger den, vad ska vi kalla den här chattbotten, tycker du? Och så får den ett namnförslag tillbaka och så säger den det till mig och så säger jag, ja nej jag skulle vilja att det var någonting roligare. Och så sitter vi här och diskuterar och bollar med det här bordet av experter runt omkring. Och så behöver vi en, en symbol för det här och då vänder sig min projektledare, min AI på andra sidan bordet, vänder sig till en grafisk designer och så kommer de fram med ett förslag och så tycker jag till om det och så jobbar vi framåt på det viset. Och sen kommer vi till vilken ton ska den här botten ha? Vilka områden ska den inte diskutera? Är det någonting speciellt du tycker är viktigt att den lyfter fram och så vidare? Så du sitter och resonerar med en AI på andra sidan bordet som bygger en AI till dig. Och hela det här tankesättet att sluta tänka människa och maskin och börja tänka att du istället konverserar med ett gäng experter. Det tycker jag också, när den, när den poletten trillar på plats, och för att citera Thomas här då, så kan man säga att detta förändrar ju allt. För att då är du i det mindset som du behöver ha, i det tankesätt som du behöver ha för att kunna bli en av dem som do legendary shit. Minst för dig själv men kanske också för andra. Så glöm inte bort att det finns ett värde i att vara människa i detta. Det enda du behöver tänka på det är att se till att arbeta tillsammans med maskinen och förstå den också. Det här var En sak idag 468. Vi hörs!